Idag firar vi Jungfru Maria himmelsfärd. Det finns flera högtider kopplade till Jungfru Maria. Till exempel firar vi Jungfru Maria bebådelsedag, då hon fick besök av ärkeängeln Gabriel som berättade att hon skulle föda Jesus. Men idag firar vi det som hände efter att hon hade somnat in, alltså efter att hon hade dött. Vår Herre Jesus älskade Jungfru Maria väldigt mycket. När Jungfru Maria hade somnat in och hennes kropp hade lagts i graven, kom vår Herre Jesus med änglarna, tog hennes kropp och förde den till himmelen. Aposteln Thomas såg det och berättade det som hade hänt för lärjungarna. Då började lärjungarna att fasta för att få veta om det var sant. Jesus berättade för dem att det stämde och att han hade tagit hennes kropp upp till honom i himmelen. Visst var Jungfru Maria en människa precis som oss, men hon hade offrat sin kropp till Gud och burit Jesu barnet. Vi är därför glada över att hennes kropp är i himmelen och att vi kommer få se henne igen tillsammans med Jesus i himmelriket. Glad himmelsfärd!